Hittills så har vi gått igenom några andra gradsekon. Eh, andra som vi har sagt, kan allmänt se ut så här. Ax upp till 2 plus Bx plus C är lika med 0. Men ka, B kan bli 0 så har vi Ax upp till 2 plus C är lika med 0. Och C kan också bli 0 ax upphöjt till 2 plus bx är lika med 0 Det var de andra som vi har gått igenom hittills. Men, andra funktioner det skulle vara se så här. y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Det är det. Eller, eller, kan se ut så här f av x. Vi, vi ska inte glömma att man kan skriva på det sättet ax2 plus bx c. b kan bli noll, så kan det se ut så här. Jag skriver på annat sätt g av x. Jag kan jag skriva ax2 plus c. Eller h av x när c är noll, så kan det se ut så här ax2 plus bx. Det är bara a som får inte vara noll. Den får vara negativ. Men för, det får inte vara noll. Jag ska visa till er vad händer. Eh, jag har någon, någonting här. Vad händer när jag ska göra den till noll? Där. Så ser ni att den, den här linjen blir en rät linje när a är noll. Eh, när det är positivt, ser det ut så här. Lite glad minne. När det är negativ. så blir det en ledsen minne. Vi kanske tar lite så här. Så blir det en ledset minne istället. Den här C här, det gör den att den, den förflyttar sig. Det är bara här i C, en i i uh, axeln. Den förflyttar sig. Om det är negativt så förflyttar den sig när okay. eh, Jag ska ändra lite här. Okay. Så. Eh, som jag har sagt förut, en andra gradsekvation har antingen en rejäl lösning, eller två rejäla lösningar, eller en rejäl lösning. Här får ni svaret varför. Här är nollstället. till exempel de är nu. De punkterna där, när man träffar x-axeln, de är nollställena. Här är, brukar vi skriva x1 här är lika med ne, wow, negativ 4 ungefär. Och x2 är ungefär negativ 1, någonting. 1,1 kanske. Här är 3, negativ 3,9. E, de heter nollställena när, när vi har räknat, är lika med noll. Men ibland, ibland får vi negativ under eh, vad heter det, ruten ur. Det kan hända så här. Om jag, om jag höjer den. Ser ni att det finns ingen nollställe här. Den, den här grafen kommer inte att eh, träffa x-axeln. Så det finns ingen nollställe. Det kan hända också att det är exakt där, bara en punkt där. Så då är det exakt bara, inget mer. Vi eh, skulle prata också om minimi och maximipunkt. Titta på vad jag gör med a igen. Ser ni? Jag ska bara göra så här så att det blir lite mer... Okej. Okay. Om det är positivt så ser ni att jag har hela tiden på det här hållet. Men om det är negativt så har jag minimipunkt då. Minimi. Punkt, förlåt. Minimi punkt. Den är glad. När, när a är positiv, när a är positiv, den är glad. När a är negativ, den är ledsen. När a är negativ, negativ den är ledsen. Negativ 1,9 just nu. Den är ledsen. Så får man maximipunkt. Den punkten där, den högsta punkten där, maximipunkt, den heter också ibland vändpunkt. Jag ska ändra en gång till. Den där punkten, lägsta punkten där, minimipunkt, den heter också ibland vändpunkt. Eh, det finns olika frågor där. Om det pratar man bara om punkten så heter man maximipunkt. Eller minimipunkt. Pratar man om bara i-värde på den så heter den minimivärde eller maximivärde. Jag skulle prata också om parabel. Vad är det här? Jag ska pausa lite och så går jag in och tittar jag vad jag har förberett här. Nu har jag en graf här, den gröna som ni ser här. Eh, jag har en minimipunkt där, den är 1 och negativ 4 är punkten där. Eh, då är det AR positiv här. Alltså A är positiv därför att den är Minimi. Punkt. Den är glad. E parabel betyder att om jag kan rita en linje En linje som kan dela upp grafen i två exakt likadana delar. Det är en, en parabel. Och Den här linjen som går, som delar upp dem den heter symmetri-linje. Som jag har sagt, de punkterna är nollställen. Så Symeterlinje går igenom minimipunkt eller maximipunkt. Jag ska visa lite senare. Men just nu är det minimipunkt, nollställe är symmetrilinje. Och nollställe går igenom x-axeln hela tiden. Nu har vi en annan, den här blåa. Så ser ni att den är ledsen. Det betyder att A är... Den är A där, A där. r negativ. Dom där är negativa. Serut sahar E parabel sambil so. Derfor jag kan hita en linje som kan dela up eh, grafen. itu två exakt likadana delar. Also exakt likadana. Dom spegel er dan Den her linjen heter simetri linje. Dom punkterna heter nol stelle. punkten där heter maksimi eller vändpunkt ibland och där går igenom symmetri-linje. Ska vi titta på några exempel nu då? Så figuren visar en äh, grafen till en undergradsfunktion, bestäm funktionens nollställe. Så för att skriva, var noga med den här. Skolverket är jättenoga. När man pratar om nollställe så pratar man hela tiden med x. Om det är andragradsfunktion så antingen vi har en, två eller ingenting alls. Linjära, det är bara en. Men just nu pratar vi om den här e grafen. Så har vi x sub 1. så här skriver ni. Jättenoga. Negativ 1. Och sen x sub 2 är lika med 1, 2, 3, 3. De punkterna där, den punkten och den punkten vi pratar om. E, många elever skriver så här, Skriver så här, negativ 1 och sen 3. Det här är fel. Skriv inte på det sättet. Skriv att det första nollstället är negativ 1, alltså x är lika med negativ 1 och den andra när x är lika med 3. B, där har vi en annan penna. Bestäm funktionen symmetrilinje, symmetrilinje hittar vi hälften mellan dessa. Så två styg, steg där, två steg där, så ser ni att det här. Och hela tiden x skriver man. Eller lika med ett. Alltså det är en... Vad heter den? Vertikal linje som går igenom den högsta punkten där. Där är punkten. Högsta punkten. Så går igenom det är x är lika med 1. Symmetrilinjen hela tiden är x. Nollstället är antingen x av 1, x av 2 eller ingenting eller bara en. Vi tar en annan. C. Har grafen en maximi eller minimipunkt? Där är högsta punkten så har man maximipunkt. Det ser jag redan d. Där är D. Det. Där det är det. Bestäm vändpunktens koordinaten. Alltså, det är samma sak som maximipunkten betyder koordinat. När vändpunktens koordinater betyder att vi ska ha x och y. Och Vi har x är 1 och y är 3, 4. Det är en koordinaten. Eh, E. Grön igen. E. Bestäm funktionens största värde. Där kommer den frågan. När man pratar om största värde, så pratar man hela tiden om i största eller minsta värde. Alltså, så länge ni ser det här ordet värde, så pratar man om i flut för det. Och Då pratar man bara den där y-värdet på den punkten. Och det är som vi har sagt, det ska vara 4. Okej. Okay. Eh, en annan exempel här. Har grafen till y är lika med 2x upp till 2 minus 3x plus 1 en maximi eller minimi punkt. Har ni miniräknare, grafräknare, så det är det lika bra att använda den. Har ni inte det, så ni måste ha eh, tabell. Som vi har gått igenom förut. Ni måste hänta väl. Så. Med X och I. Alltså X och I. X bestämmer ni. Och sen räknar ni i. Så till exempel 0, X är 0, 0, 0 och det är 1. X är 0 och I är 1. Ni kan, ni kan fortsätta. Det är inte här det är det bara 2. Ni behöver kanske 5-6 punkter. Och det är jättejobbigt. Men om ni har räknare så lägger vi graf då. Väljer vi graf och så har vi 2x upphöjt till 2. Ser ni, ser. Minus 3x är plus 1. X är under alfa, den röda knappen. Sen, sen dra F6. Så ser ni att det ser ut så här. E, utan att, utan att göra graf här kan ni se om det är maximi eller minimi genom att titta på x upphöjt till två. Om det är positiv då har vi minimi. Om det är negativ så har vi maximi.